Tänker du att brott inte lönar sig? Tänk om, tänk rätt, tänk Svea hovrätt. Idag inleds hovrättsförhandlingar i målet där fyra personer står åtalade för att genom vad som kom att bli pensionsbolaget Allra har lurat tusentals pensionssparare på mångmiljonbelopp. Oj, det där låter ju inget bra och det är det inte heller. Så här lät det när fallet var uppe i tingsrätten. Syftet var inte att ge god avkastning till pensionsspararna utan syftet var att flytta pengar. Stjäla pengar från pensionsspararna. Att stjäla folks pensionspengar, det är lågt. Om de hade blivit fällda, nu blev de inte fällda, så då är det väl högt, antar jag. Men nu ska det här fallet alltså upp i hovrätten. Hur gör man då för att komma över andra människors pensionspengar, sitter du kanske hemma och undrar. Först ska du då som Allras vd i koppen här se till att få hederligt folk att sätta in 430 miljoner hos dig. Har du gjort det nu hemma framför tvn? Bra. Sen investerar du de pengarna i, ni behöver inte svara. Sen investerar ni de pengarna i värdepapper. Det var en retorisk fråga. Jag fattar att det är svårt. Sen investerar ni de pengarna i värdepapper och det är inget konstigt. Det är precis så en helt vanlig pensionsfond funkar. Men det är nu det fuffiga kommer. Det som är lite utanför boxen. Nämligen att du ber en börsmäklarfirma köpa värdepapper åt dig för 430 miljoner. Har du gjort det nu? Bra. De vill ha ett arvode för att investera åt dig. En vanlig ersättning är då runt 1%. Det är ganska högt. Men de här i det här fallet vill ha 40%. Alltså 170 miljoner. Pengar som de tar av de 430. Men det gör inte så mycket. För sen, som av en händelse, blir börsmäklarna delägare i ditt bolag. Så av den dyra avgiften du betalade till börsmäklarna kommer 105 miljoner tillbaks. Alltså inte till pensionsspararna, nej nej, utan till dig. Pensionsspararna har bara 260 miljoner kvar som du då ska få att växa. Nej, men det är väl ingen idé att gråta över en spilld miljard. Alltså. Det bor ju en liten miljardär i oss alla, brukar jag säga. Allra mest. Han som allra mest borde ha varit Allras maskott. Det verkar lite invecklat och faktiskt krångligt att göra så här. Men det är också totally worth it. För den ene Ferrari, en BMW X6, strandtomt med egen brygga och en exklusiv bostadsrätt på Östermalm i Stockholm. För den andra, Sveriges dyraste villa med havsutsikt för 50 miljoner kronor och en egen helikopter. Okej, så den som du placerar dina pengar hos köper en egen helikopter och har i trädgården. Sånt väcker frågor. Men vem var det då som larmade om Allras fuffen? Var det pensionsspararna? Var det Ekobrottsmyndigheten? Var det en jättebanan? Nej. Men samtidigt har ni fått en polisanmälan mot er från er egen revisor. Det måste ju väga ganska tungt. Absolut, vi har ju just nu en ganska tuff situation. Ja, det där var helikopterpojken, 14,5 och redan vd. Och här kommer den förre sosseministern Thomas Bodström. Han var också inblandad i Allra högsta grad. Han satt i styrelsen som delade ut 20 miljoner extra till aktieägarna och han skänkte lite tyngd och trygghet åt de här barnföretagarna och han var rösten i Allras reklamfilm. Vi är alternativet till den traditionella banken. För de som värdesätter en personlig kontakt och pålitlig hjälp med ekonomiska beslut i vardagen. Ja, som en bank borde vara. Borde vara? Borde vara? Borde en bank verkligen bli polisanmäld av sin egen revisor? Borde en bank ha en barn-vd som flyger helikopter? Ja, det borde de. Om Bodström säger det så är det så. Han inger ju förtroende, den mannen. Men Bodström hoppade av Allra efter att de blev förknippade med det här fuffenset. Han ville jobba med saker som står för ärlighet. Så han började istället jobba på FIFA. Men nu är det då alltså sanningens minut för Alexander Ernstberg och hans äckligt rika kollegor. För nu har deras case levlat till hovrätten. Så nu måste de väl ändå bli fällda. Ekobrott är ju ökänt svåra att få fällande domar på. App, sorgligt nog är det så. Företag blir nästan alltid frikända när det gäller stora ekonomiska brott. Små ekonomiska brott däremot. Det verkar vara en annan femma. Är du rörmokare, gymägare eller Katrine Holmar och har suddat lite i bokföringen. Japp, då åker du dit så det sjunger om det. För luffar du en tusenlapp och fuffiliterar till dig en tusenlapp, då är du en tjuvajävel och en dålig människa. Men fuffar du 170 miljoner, då är det liksom hatten av, antar jag.